är Magnus Nyman och eh, välkommen till ett nytt avsnitt av Redstone. Det var, det var ganska många i kommentarerna som skrev att de ville veta hur jag hade gjort eh, sorteringsmaskinen. Så hade jag tänkt att visa det och så eh, kom jag på att just det, jag har ju redan en serie som är till för Redstone. Så det här blir avsnitt 4 av Redstone. Det här är sorteringsmaskinen i simplaste dragen. Det här är hur man gör den på simplaste sättet. Så eh, det här är den designen jag tog från någon annan. Jag vet tyvärr inte vem det var jag tog den ifrån. Jag hittade bara en random video på internet och gjorde av den och sen någon, till två månader kanske senare efter jag hade gjort den på servern så bestämde jag mig för att faktiskt göra den till mitt vanliga hus. Och vid den tiden så hade jag den förlorat den videon för länge sedan Så att eh, den finns inte med i historik och grejer, så jag kan inte hitta den i alla fall. Men de flesta är nog så här, gissar jag på, de flesta eh, filtreringssystem är nog ungefär så här eh, För det här är det lättaste jag hittat i alla fall. Hur den här fungerar då? Den fungerar så här att eh, du lägger i grejer i den här kistan, eller den hoppen eller den hoppen. det är liksom sista hoppen du kan lägga i in innan det faktiskt är inne i maskinen. Så helt enkelt just här och så skulle det här inte behövts. Du kan lägga direkt i den här, det gör ingen skillnad. Det är bara för att det ska se lite snyggare ut. Så, äh, ja, kistan är där för att det ska se snyggare ut. Så lägger jag i någonting här, till exempel, äh, ja vi lägger in sten här. Då finns det en av de här kistorna som är till för sten och det är den här. Och då sorterar den in all sten där. Den lägger ingenting i Redstone-lamp-lådan och den lägger inte någonting i Wool-lådan. Äh, och hur gör den det då? Jo, Medan blocket åker här, så kommer det hit. Eh, det åker direkt in i den här, och innan det hinner skickas till nästa så suger den här hoppern ut objektet ur den. Men varför suger den här inte ut alla objekt ur den? Jo, för att den här är fylld med sten. Det finns ingen eh, plats för ett annat objekt, det vill säga, då skiter den i alla andra objekt förutom sten. Uh, och anledningen att den här stenen kan ligga här, lägger jag en till här, då ser vi hur den försvinner. Och lägger jag en hel stack där i så kommer den försvinna till slut. Uh, anledningen till det här är för att vi har en comparator här bak, som kollar i den här hoppern uh, hur många objekt den har i sig. Och vi vill att den ska ha tillräckligt mycket procent i sig för att komma upp till två redstone-längder. Så om jag har en mer, en vad blir det, 18, 19, 20, 21, 22. Om det är mer än 22 objekt den här, då kommer den här längden på Redstone-signalen bli två. Vilket kommer göra att den triggerar den här eh, repeatern som sen triggar den här, eh, som stänger av den här facklan. Vilket gör att den här eh, börjar ta emot eh, av den här och då tar den emot det och lägger det i kistan. Eh, så det är så det fungerar. Som om jag lägger i sten här nu, eh, då kommer vi se att den här blir två redstone-längder, vilket gör att den här körs igång, vilket släcker den, vilket gör att den här tar emot från den här. Och så fort den här blir under 22 stycken block, så kommer den stänga av den här, och då tillåter inte den här att lägga över mer, och då slutar den köra där. Vilket gör att den här alltid har sten i sig. Den har alltid de här stenarna i sig. Eh, så att, liksom oavsett hur mycket objekt du lägger i, den här kommer aldrig köra slut. Den kommer alltid vara så här. Och så fort du lägger in sten i den här, då kommer den alltid eh, lägga in nya och sen replace de gamla varenda och, eh, och anledningen att den måste ligga här... är bara för att om du lägger det så här... då kommer den liksom ta det så där. Helt enkelt. <laughs> Så det är okej. om jag skulle nu lagt in någonting, då skulle den här suget in vad som helst för att det finns två platser lediga för någonting annat. Så det måste vara de där, först alla fyllda och sen sista i hörnet. Och så är det för alla de här, det är redstone lamps och såna här grejer. Så att vad jag än lägger i här i så kommer det um, sorteras till rätt. På min version dock var det lite annorlunda. Uh, och en annan sak jag glömde säga är att lägger du i någonting här som inte har med de tre att göra så kommer det hamna här. För då åker det inte in i någon av de här och då åker det bara förbi till kistan i slutet. Samma sak här, du behöver inte ha den här hoppern. Uh, du kan ha kistan direkt här om du skulle vilja. Uh, det är bara för lite för designer. Uh, men jag hade det lite på ett annorlunda sätt. Jag hade det, det här var designen jag hittade och sen har jag byggt ut på den lite grann. Uh, det jag byggde ut var att jag hade lampor här som så man såg vilken som jobbar just nu. Och nu ser vi att den här jobbar eftersom den är släckt Det var en grej jag hade, en annan grej jag hade var att jag hade dubbelkistor och så hade jag ett förår här nere Så jag hade lagt en kista bredvid och det vet ni, det går inte att göra Om man inte kör med en trap chest Så om vi byter ut den här till en trap chest i mitten Då kan vi lägga så här. Vilket gör att vi får ett utrymme för att gå ner här. Och det var det jag utnyttjade då i min design. Och då gick den ner sen i en kista som säger, sen gick ännu längre ner och i ett stort förråd, så att det slipper vara bara en enda kista. Uh, men jag hade mer än det också i. Jag hade också att uh, den här kistan, som var här, den blev alltid fylld, uh, den var alltid full och sen när den väl blev full Precis när den blev full så skulle den byta ut objekt och skicka ner det till ett större förråd än vad det är ovanför. Eh, och hur jag gjorde det var bara helt enkelt... Först, kolla kistan. Hur mycket har den i sig? Räkna 15 block här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så det här var det stora eh, röret ni såg där bak. Det går säkert att göra på ett bättre sätt. Jag vet faktiskt inte... Uh, och så gjorde jag ner här. Gräver ut lite här. Och så går den under den här. Och sen in i förrådet, måste vara här bak. För det måste ju finnas ett förråd innan man faktiskt kan skicka någonting. Där. Så om vi säger att det där är förrådet. Det är inte förrådet, men vi säger att den där kistan är förrådet. Man kan ju bygga hur långt ner som helst efter det. Uh, då drog jag alltså in den här signalen. Så fort den här blir fylld det vill säga när kistan är fylld så släcks den lampan som tänder igång det här och nu fuckar upp bara för att jag inte har ett block där. Jag ska bara ta ett block, där. Vänta, istället för det. Jag gjorde också så. Och så har man den här redstonen som går här hela vägen in i. Okej, jag satt mig precis och kollade upp hur den här egentligen är. Eller hur jag har byggt den. Jag har inte allting i huvudet så att jag kollar det lite snabbt. Den går alltså hit bort, och vi drar upp här lite för att kunna se vad som föregår här. Eh, signalen ska gå längre ner. Vi vill ha en fackla under det här blocket, så där lägger vi ett block. Vi har en fackla där, och då vill vi att signalen ska gå dit. Men vi vill att den ska gå dit utan att nudda signalen från en annan som ligger bredvid. Det vill säga, vi måste dra ner den, vi måste använda en fackla för att de, de rör sig inte vid varandra, eller de, de är väldigt bra att använda för att inte röra vid någonting annat. Så det vi vill göra, det är att vi ska upp öppet här, lägga en sån där, och vi går ner ett steg här. Så, den kan vi också öppen. Så när vi går ner här, så går vi in det blocket, vilket släcker den här facklan. Vilket släcker den här redstone som tänder den, eller som tänder den här facklan. Vilket blockerar av den här signalen. Så! <laughs> uh, nu, om vi gör så att vi fyller upp den här med sten. Så ser jag att signalen där går längre och längre. Och så fort den har nått den sista destinationen, den är ju bara mitten klickar allt upp. Uh, där. Då drar den ner en. Den drar ner ett objekt. Och så fort man lägger i mer, då drar den ner en. Så den här är alltid full, ständigt, tills det kommer in någonting i den. Och då drar den ner det hit. Så, så fungerar min version av den. Och sen har jag dratt, gjort ett större förråd här, det är liksom. Det är bara kör den här principen att du kör sådana hoppers liksom. Sådana. Och sen hoppers, liksom så här, då får du oändligt med storage liksom. Eh, hur länge så här du håller på. Eh, enda skillnaden är att jag gjorde den här istället. Och så körde så. så och så kör diagonalt upp så, bara för att det ska vara så nära ytan som möjligt fortfarande. Efter. Så den här tekniken körde jag under här då, från den kistan. Eh, så så ser det ut. De här lilla grejerna jag har lagt till själv, egentligen är det bara en kista här och den, och ni, om ni inte behöver mer så, så är det bara det som gills. Men nu ska jag visa hur man bygger det, i alla fall. Jag visar hur man bygger den här lilla grejen, så jag tänker inte visa hur man bygger den igen. Och den, det här sättet här nere, det finns lättare sätt, jag lovar att det finns lättare sätt. Enda anledningen att jag har gjort det så här krångligt är för att om man lägger en exakt likadan bredvid här då vill du att den som går här bredvid inte ska gå in i den här på något sätt. Så om det skulle ha en bredvid här, eh, så skulle den gått hit, den skulle gått in i den, gått in i den och upp hit. Eh, signalen här. Och sen, när den gått hit, så skulle den gått in i en fackla där. Och då skulle de här två signalerna inte nuddat varandra på något sätt. Skulle jag bara dragit en strömgrej här liksom, ta bort det här Uh, bara lagt det så här och dratt så, liksom. Då skulle de här gått ihop. Uh, så det är därför det är facklor där, ifall ni missförstod vad jag menar där. <laughs> Men, hur bygger man de här? Jo, man har en sån här fin grej. Ni kan, avståndet på de här kan, kan variera hur mycket som helst. Ni kan till och med ha dem precis bredvid varandra. Det går. Uh, så även om jag skulle vilja ha en i mitten, det, då går dock inte det att ha uh, mer kistor under då förloras utrymmet under. Eh, men det går att lägga den precis bredvid så här, om du skulle vilja, ha en repeater där i. Eh, och lägga den så här, för att även om de här strömmarna går ihop, så den här, när den når upp till två, då kommer den upp till den, och den, och den. Men det är bara den som aktiveras ändå, och skulle den varit i mitten så är det den, den, den och den. Det är bara de här nere som gills, så att det gör ingen skillnad om den ligger precis bredvid Um, men i alla fall, hur bygger man? Man gör först det här mönstret, det fina mönstret. Uh, det ser ut så här. Sådär. Det här är en sån. De här kan man bygga först, att, uh, hur man vill ha liksom. Så det är bara att bygga upp de här. Oj. Beroende på hur man vill ha. Och i detta fallet så kan vi köra tre. Oj. Okej, okay, så här är tre stycken sådana. Um, här då, från här så vill vi lägga först en repeater i varje de här. Varje sån, inga ticks eller någonting på dem. Uh, sen efter det så vill vi lägga redstone här på. Varje sån. Och uh, notera att det går hur många sådana här som helst så länge de ligger innanför din chunk. Annars måste du ladda upp det för att det ska gå vidare. Sen en fackla på utsidan, varje. Den ska inte vara där. <laughs> så. Och eh, här då eh, så kommer kistorna hamna eh, där. Om du lägger den så konstigt, kanske jag på det andra sättet. Lägger den där och bang så. Så där kommer kistan hamna. Eh, och eh, då sen redstonefacklan kommer hamna på facklan och det är så den fungerar. Så vi kan lägga redstone facklor först här och sen lägga kistor på här istället. Sådär. Och då vill vi ha en hopper som går in i den, går in i varje kista. Och sen här på, oh, just det, jag kan flyga. <laughs> uh, här på vill vi ha först en comparator på varje sån här eftersom den ska kolla den hoppern ovanför. Och sen behöver vi också en hopper i varje här som ska rikta sig mot comparatorn. Notera att kistan, den riktas in i kistan. Den här riktas in i comparatorn. Den behöver inte riktas in i comparatorn, den kan riktas åt det hållet också. Det viktigaste är att den ska inte riktas till någonting alls. Någonting som har ett inventory ska den inte riktas till. Så den får inte riktas neråt, då fungerar inte detta. I alla fall. Så vi tar och riktar de här till repeaterserna, genom att klicka lite på kanten. Och sen, då har vi det. Och sen här då, så får man ta och bygga ut lite med material eller vad du nu vill ha. Och de här ska alltså riktas in mot väggen här. Alla hoppers på där, som är den lilla raden uppe, ska riktas in mot väggen in mot den comparatorn, eller in mot den hoppern. In mot den hoppern. In mot den hoppern. Så att de, alla de här går in i varandra, i princip. Och man kan fortsätta hur länge som helst, det är skitsamma. Den här eh, delen här, om man fortsätter längre här, då gör man som jag gjorde i avsnittet, att jag kunde nå den här sorteringsmaskinen från ett annat ställe. Till exempel från mitt utehus. Eh, men de behövs inte. Du kan sätta en kista direkt där, då fungerar det exakt lika bra. Uh, och här då, är utgångspunkten. Så där, allting som inte passar in till de här, läggs i den kistan. Och uh, nu då, så är du i princip klar med den simplaste versionen. Så, för att programmera den, så är det bara att klicka på den här hopparen, den hopparen som är ovanför, ett steg ovanför kistan. Uh, och så lägger du in ett objekt första, eller du lägger ett, ett objekt i varje och sen resten i första, så fungerar det. Den behöver inte vara fylld, men alla slots måste vara fyllda. Så det kan se ut så här. När du väl börjar, ifall du inte har tillräckligt med items, till exempel i survival, om vi hade bara fem stycken redstone lamps, så duger det ändå. För att det, om vi lägger in redstone lamps här nu, så kommer det ändå komma ner den, för att det är den enda som den kan komma ner i. Men den kommer först fylla upp sin buffer, Och sen, efter den har fyllt upp den, då börjar den här lampan släckas och den börjar fylla kistan. Så då kommer den fylla sig själv här, den kommer fixa automatiskt. Och samma sak för den andra. ja Vi lägger in sten här till dem. Och vi har inte mer sten, så, men det är skitsamma, vi kan lägga in sten här ändå. Och då kommer den fylla upp sin buffer först och sen dra ner i kistan. Samma sak med sista, och det är viktigt att alla de här är fyllda med någonting. För är de inte fyllda med någonting och jag lägger in någonting till exempel, vi lägger i lite det här. Då kommer den ta det i den sista och lägga det, förstöra, alltså täppa rören i princip. Uh, så det är viktigt att det faktiskt är någonting i den även om du inte använder den. Lägg in bara någonting random i så fall, ifall du inte har uh, eller ifall du inte hade tänkt använda den, så lägger i någonting random så att det åker vidare eller ta bort den. Um, du kan ju också egentligen koppla ur den genom att göra så. Så att, ja att ta bort den hoppen där, uh, är ju i princip som att bara kapa av signalen från den, då kommer den bara gå vidare. Uh, men yes, så är det den görs. Och uh, tack för att ni kollat, hoppas ni lärde er någonting och vi ses i nästa video. Så hej då!